Hej och välkomna till Bostock Studio där vi idag ska få en bolagspresentation från Herantis Pharma och tillförordnad vd Frans Voigte. Välkommen Frans och varsågod. Tack Cecilia och välkommen till företagspresentationen av Herantis Pharma. Jag heter som Cecilia sa Frans Voigte och jag är tillfällig verkställande direktör för bolaget idag. Eftersom Herantis är ett publikt bolag vill jag hänvisa er till viktig information innan presentationen. Så Herantis, sammanfattningsvis, vår huvudtillgång här 96 är en liten peptid med en unik sjukdomsmodifierande verkningsmekanism som syftar till att fördröja utvecklingen av Parkinsons sjukdom och administreras subkutant. Vi har ett dedikerat team på 13 anställda och en duktig styrelse med relevant branscherfarenhet. Dessutom stöds vi av ett vetenskapligt råd som består av framstående namn inom läkemedelsindustrin och akademiska världen. Herantis är noterad på First North Nasdaq både i Sverige och i Finland. Parkinsons sjukdom är den näst vanligaste neurodegenerativa sjukdomen. Sjukdomens symptom orsakas av degeneration och död av dopamin neuroner i hjärnan. Det uppskattas att vid diagnos redan 50% av dopaminneuronerna har dött. Dagens behandlingar är främst dopaminersättningsmedel som behandlar symptomen men fördröjer inte sjukdomsförloppet. Deras effekt minskar dessutom med tiden. Parkinsons har en djupgående inverkan på patienternas och vårdares liv. Det är också en stor samhällsbörda och kostar uppskattningsvis 14 miljarder euro per år i EU. Herantis har nu tagit fram en ny behandling som syftar till att fördröja utvecklingen av Parkinsons sjukdom och förbättra patienternas livskvalitet. Medan grundorsaken till Parkinsons sjukdom fortfarande är okänd är hjärnpatologin kännetecknad utav en ond cirkel där kronisk cellulär stress i hjärnan ökar uppbyggnaden av felbäckade proteiner och giftiga proteiner, borde jag säga, som alfa-synuklein och som orsakar allvarlig neuroinflammation. Detta ökar i sin tur cellstressen och den stressen som cellerna upplever eskalerar sjukdomsprocessen. HER96 och CDNF har visat sig agera mot dessa nyckelmekanismer bakom Parkinsons. HER96 är ett målmedvetet utformat peptidomimetikum som härmar funktionen av det stora proteinet CDNF, men som har den stora fördelen att den kan nå hjärnan vid subkutan administrering. Tillverkningen av peptiden är syntetisk och kostnadseffektiv. Vi har studerat den unika verkningsmekanismen av HER96 i ett flertal prekliniska studier. I den här musmodellen av Parkinsons kunde vi visa att för det första HER96 gav en klar förbättring av överlevnaden av dopaminneuroner jämfört med kontrolldjur. Och den motverkar bildandet av giftiga alfa-synukleinaggregat i neuronerna. Samtidigt minskade inflammation av nervvävnaden avsevärt. Dessutom har vi visat att HER96 kan passera genom blod-hjärnbarriären och nå hjärnan efter subkutan administrering i både små och stora djur. I bilden till höger ser ni resultat från en studie i råttor där koncentrationen av HER96 var många gånger högre än den koncentration som uppskattas krävas för terapeutisk effekt. Under de senaste åren har vi utfört ett omfattande forsknings- och utvecklingsarbete med CDNF, vilket är ett naturligt neuroprotektivt protein. Det är tack vare detta grundarbete att vi har kunnat utveckla ett bibliotek med CDNF-peptidomimetika och välja HER96 som vår ledkandidat för utvecklingen. Risken i utvecklingsprogrammet med HER96 har därför minskat avsevärt. Vi fokuserar vårt utvecklingsprogram nu helt och hållet på HER96 på grund av dess uppenbara fördelar, såsom bekväm administrering och kostnadseffektiv tillverkning.
Vi slutför för närvarande våra prekliniska säkerhets- och toxikologiska studier samt tillverkningen av HER-096 för kliniska studier. Vi förbereder dokumentationen för en ansökan om klinisk prövning som vi vill lämna in till myndigheterna i slutet av året. Vi förväntar oss att den första kliniska studien på människa startar under första halva året nästa år och har resultat senare i 2023. Sammanfattningsvis kan jag väl säga att Herantis har ankommit till en viktig fas i utvecklingen och har intressanta framtidsutsikter. Vi tror att HER-096 har potential att bli en ny behandling för Parkinsons med unik sjukdomsmodifierande verkningsmekanism. Marknaden för HER-096 är mycket stor. Det finns över 8 miljoner patienter globalt och ett klart ouppfyllt medicinskt behov eftersom det inte finns några sjukdomsmodifierande behandlingar för Parkinsons idag. Vi har visat att HER-096 räddar dopaminerga neuroner och når hjärnan efter subkutan administrering hos djur. Samtidigt har vårt grundarbete med CDNF minskat risken i HER-096 utveckling. Om vi lyckas med att bevisa säkerheten och passagen genom blod-hjärnbarriären efter subkutan administrering hos människan i fas 1-studiet nästa år, vore det en viktig milstolpe i utvecklingen av HER-096 och erbjuder oss nya tillfällen för partnering. Vår ledningsgrupp och styrelse är erfarna inom farma- och biotechindustrin och mycket engagerade i Herantis uppdrag att utveckla nya terapier för de som lider av Parkinson. Dessutom stöds vi av ett vetenskapligt råd som består av fyra globalt ledande experter inom utveckling och behandlingar för Parkinsons sjukdom från både industri och akademi. Här beskrivs vårt erbjudande i företrädesemissionen i korthet. Vi vill bara peka på att om inte alla erbjudna aktier kommer att tecknas i primärteckningen, har nuvarande aktieägare och andra investerare möjlighet att teckna aktier till teckningskursen i en sekundärteckning. Mer information om erbjudandet finns i prospektet som är tillgängligt på Herantis hemsida. Till slut vill jag påminna er om risker som finns i samband med en investering i ett bolag som Herantis. Vid intresse kan ni gärna ta kontakt med mig, Antti Vuolanto eller United Bankers. Tack så mycket för din presentation, Frans. Det här är ju ett notoriskt svårt område att utveckla behandlingar inom. Så vad är det som er kandidat har som får er att tro att ni kommer att lyckas? HER-096, det är en liten peptid som visat sig nå en terapeutisk nivå i hjärnan efter subkutan administrering hos små och stora djur. Den har en unik och bred verkningsmekanism som syftar till att förbättra symptomen och fördröja utvecklingen av Parkinsons sjukdom. Tillverkning av HER-096 sker syntetiskt och den är mycket kostnadseffektiv. Jag tänkte lite på det här med administreringsformerna. För HER-096 ska administreras subkutant, men ni undersöker även intranasal administrering med CDNF-proteinet. Skulle du kunna utveckla lite kring fördelarna med den här typen av administreringsformer? Kanske om man speciellt jämför med hur Parkinsons behandling administreras idag? Ja, visst kan jag göra det. CDNF är en stor proteinmolekyl som har svårt för att tränga igenom blod-hjärnbarriären. Syftet med intranasal administration av CDNF är att nå hjärnan via nässlemhinnan som ett alternativ till att administrera CDNF direkt till hjärnan. Vi studerar för närvarande intranasal administrering hos små och stora djur och räknar med att kunna rapportera resultaten senare i år. Detta projekt har nog hittills löpt parallellt med utvecklingsprogrammet av HER-096. Baserat på de lovande resultaten, fördelar som en liten peptid och förmågan att nå hjärnan via en enkel subkutan administrering, gör att vi fokuserar nu våra ansträngningar helt och hållet på att utveckla HER-096 som vår ledande kandidat. Och slutligen, som du nämnde, så genomför ni en företrädesemission. Vilka är dina bästa argument för att man ska delta i den? Ja, jag ska nog ge ett formellt svar först. Alltså, Herantis har beslutat att genomföra en företrädesemission där nya aktier erbjuds på grundval av aktieägarnas företrädesrätt.
i samma proportion som de redan äger aktier i bolaget och i andra hand av andra aktieägare eller andra personer i Finland och Sverige. Samt i vissa andra jurisdiktioner som presenteras i prospektet. Teckningsperioden för företrädesemissionen har börjat den 10 maj. Och mera information om företrädesemissionen kan hittas på Herantis hemsida. Och sen till din fråga ytterligare, alltså Parkinsons sjukdom är den näst vanligaste neurodegenerativa sjukdomen i världen idag. Och antalet patienter väntas öka till 12 miljoner runt 2040. Dagens behandlingar riktar sig bara mot symptomen. Det finns inga behandlingar tillgängliga idag som kan också fördröja sjukdomsförloppet. Och sammanfattningsvis kan vi alltså säga att det finns ett stort medicinskt och samhälleligt behov av nya och bättre behandlingar för att förbättra patientens livskvalitet. Och med likviden från företrädesemissionen siktar vi på att kunna nå en viktig milstolpe i utvecklingen av behandlingar mot Parkinsons, varpå nya möjligheter för partnering kan bli mer tillgängliga för oss. Med det tackar vi dig, Frans, för att du tog dig tid. Tack så mycket, Cecilia.